Det är bra spänn på linan. Så kommer han här. Inte in alltså. Håll koll nu på honom, för nu kommer han. I en jävla fart. Oh shit! Du, den här är nog på 2 kilo. Han är inte värd en på tågen här. Vill du hova han, Jocke, åt mig? Nej, jag kan göra det. Jag säger, du tar ju han framifrån huvudet. Ja. Jag ska lägga på hoven under han. Ja. Snyggt! Bra där! High five på den! Snyggt jobbat! Den där tar jag hem! Satan vilken tjusen! Åh helvetes! Kolla vilken härlighet. Grattis. Tack. Grymt. Snyggt. Vilka flippar han gjorde. Nu ska du se vad jag bundit upp för någonting. Den där fiskar jag med. Peasant tail. Klassiker. Byggd på fasan, stjärt. Hela flugan. I princip.